Jag ska förenkla det här talet med potenslagarna och jag tänkte använda mig av potenslagen som ser ut så här. a upphöjt till x delat med a upphöjt till y. Jag har ju samma bas här. Jag kan skriva om det här på det här sättet som 6 upphöjt till x delat med 6 eller då 6 upphöjt till 1. Då. Och Det här är detsamma då som a upphöjt till den exponenten x minus den exponenten som då är y. Så i mitt fall här då så får jag 6 upphöjt till den exponenten som är x minus den exponenten som är 1. Så det blir 6 upphöjt till x minus 1.